vad är det här för någonting? SD Micke kan punkt, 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 punkt. Va? Vad är det här? Kan inte gå. Hold on a minute. Han sa att jag kunde göra vad? Nja, jag kommer nog inte att suga på, ja, vad det där nu är för någonting. Jag står över. Men baserat på språket, hur han ser ut, så skulle jag nog gissa på att han jobbar nog som svenska lärare. Men jag blir nyfiken på de 205 kommentarerna. Vad säger de? Let's find out. Karre, fattar inte varför alla invandrare vill bli av andra grabbar. Om jag säger så här då, om han är mer intresserad av korven än brödet, alltså, vem är jag att döma? Kunden i kommentarerna, släng bara mina pommes i påsen. Fin tv-klocka förresten. 5:30. Svär, denna var pajs. Typiskt somma där. What do you mean by that? Village. SD Micke lever rent free i deras huvud. Alltså de här kommentarerna är ju guld. De är ju platinum. De är platina. Kalla det vad du vill. Tänk att dissa SD Micke. Nah, bro. Men jag brukar säga att man ska kommentera på video, så jag får väl lägga en kommentar. Men tro det eller ej så hittade jag faktiskt en bättre version av den här på internet. Kolla. Jag stängde av ljudet.